Hallå där. Hejsan allihopa. Här står jag med fröken Russin Nyponkvist. Och hon har kommit till av en speciell anledning. Det är att vi är väldigt många som vet så lite om kommunikationshandikappet eller funktionsnedsättningen autism. Personligen så jobbar jag i särskolan och har gjort det i väldigt många år och träffar individer som ibland fixar mycket själva och en del som måste ha hjälp hela tiden. Och det är en sån person som fröken Russin är. Jag träffade henne för ett år sedan och då kom hon till gymnasiesärskolan. Och hon behövde väldigt mycket hjälp och man sa det är bara problem. Men som ni kanske känner till så behöver man ju veta möjligheter för att kunna växa. Får man hela tiden höra att det är problem och sådana saker så finns det ingenting att glädjas åt. Men vi har jobbat med, dels har jag jobbat med den här boken som finns här som jag inte tänker visa några bilder från utan det får man själv gå och titta. Jag har ritat bilder som jag sen har presenterat i undervisningen och vilket har glatt eleverna väldigt mycket för att känna igen sig. Andra har tagit del av den och tycker att ja, men så här är det för min bror eller min son. Eller det är många som har hört av sig när de har kommit i kontakt med boken. Och därför står jag här nu. För jag är ett språkrör. Språkrör för den som, för de som måste tala med en annans röst. För oftast är det så att de har inte den förmågan att tala om exakt just nu vad de vill. När jag växte upp så hade jag en handikappad morbror. Min mormor sa till mig så här. Ja, han talar ju om när han blir mätt. Genom att rapa 3 gånger. Och jag var kanske bara 4 år. Och jag tyckte det var märkligt. Att denna människa då. Som inte ens kunde äta själv. Och aldrig sa någonting. Ändå kunde tala om. Med de här 3 rapningarna. Att han var mätt. Och vid ett tillfälle. Så rapade han bara 2 gånger. Och mormor fick sätta på en till kastrull. Med havregrynsgröt. Sen var han nöjd. I vår verksamhet så använder vi väldigt mycket tydliga, konkreta hjälpmedel. Det här är ett hjälpmedel som fungerar väldigt bra. Nu står det, man kan använda det rött eller grönt, ja eller nej. Eller så skriver man meddelande. Man skriver, jag vill gå hem, jag vill gå till fritids. Och sen får personen välja. Och det har visat sig att det har blivit mycket annorlunda resultat. På det sättet att man låter dem se och välja själva. I min bok finns också en illustration på hur det är att leva. För fröken Russin. Ja. Fröken Russin lever i sin värld och vi lever i världen utanför. Och den här världen snurrar runt för henne eller för oss hur vi nu ser det. Om vi ställer en fråga till henne genom ett hål, nu har jag inte lyckats med att göra hål i den här. Då kanske det är så här att innan hon reagerar på frågan genom att bara titta rakt fram. Och så genast så ställer vi en ny fråga. Och det är inte samma sak. Då helt plötsligt har hon fått 2 frågor. Och så tror vi att hon inte har förstått. Och så försöker vi på ett tredje sätt. Om man testar med att låta använda tålamod och låta dem få tid. Så kan man upptäcka att man får mycket, mycket större gensvar.
Och de här hålen som jag har illustrerat här är små från början men kan bli mycket, mycket större med tiden. Och man har mycket glädje av varandra. Ni får jättegärna titta i min bok och ha gärna åsikter också om. Och jag hoppas att vi är fler som hjälps åt att vara språkrör för dem som inte kan säga själv hur de vill ha det. Tack för mig.